Ja, när man kör linfärg så får man se upp för både en och andra. Här kommer ju en ett stort fartyg, vad det nu är. Man kan kunna köra någon form av bulk, skulle man kunna tänka sig. En riktigt fin båt, måste jag säga. Atlantica hav. Det är inte så tokigt. Men det tuffar lite. Och en fin dag är det också. Riktigt behagligt. Ligger hon precis rakt föröver här. Kanon. Tack så mycket.